fotboll, kappregler och så vidare. Nu kommer sista västtysken Frankes Lothar. Egentligen holländare, men i alla fall. Han rider för Tyskland som han har tillhört de senaste 10 åren i alla fall. Walzerkönig. Walzerkönig heter denna häst. Och är duktig. Är ju inte, tillhör inte de mest rutinerade, men kanske den mest talangfulla. Jag tycker mycket om hans ridsel, Frankes Lothar. Han är en naturryttare. Det ser så lätt ut, så elegant ut. Ja, tysk mästare 1981. Det skulle sitta med en medalj för den här mannen. Såväl i lag som individuellt. Han är men som en av favoriterna till det individuella guldet. Ja, det kanske han gör. I varje fall ser det ut som så. Han är noll fel, det sista hindret kvar. Och där gör han en perfekt rit. Oj, oj, oj. Och en överraskning tycker jag. Det gör att Tyskland går upp ledningen. Just. 4 1/4 fel. Ja. Ja, de är bra. De har legat lite i bakvatten de senaste åren. Och många har ju sagt att det är slut med, det är för mycket stridigheter och Paul Schockemöhle bestämmer för mycket och det finns mycket annat. Men här visar de lejonklon. Ja, verkligen. Oj, oj, oj. Men det är 2 omgångar, ska vi komma ihåg. Ja, det är det. Nu leder de som är 8 fel till godo på USA. På USA. Ja. Jag tycker det här var roligt för jag har...